Vi har ytterligare en rubrik här. Mm. Sverigedemokraterna vill rensa bort bilder på unga kvinnor och barn i slöja. Från Göteborgs-Posten. Ja. Det är Göteborgs kommun då, antar jag. Ja, eller Göteborgs stad kanske heter. Jo, precis. Det är lite roligt utspel som de har gjort här. Där man anspelar förstås på att stadsbilden i Göteborg har förändrats väldigt mycket. Och det leder ju också till att sättet som kommunen framställer kommunen, gatbilden, påverkas ju också av det. Så det betyder att man har till exempel beslöjade kvinnor. Man ska ha mycket muslimsk representation i sättet som man porträtterar den egna kommunen. Just det. Och det är det som Sverigedemokraterna vill sätta stopp för. De tycker att det här skickar ju fel signaler om vad Göteborg är för en plats. Alltså att man ska kunna komma dit och bo där som en, alltså traditionellt, alltså Mellanöstern, ha traditionella Mellanösternkläder exempelvis. Mm. Men signalen ska ju naturligtvis vara att man ska anpassa sig efter det svenska samhället. Så det är det som man är ute efter här. Och tanken är ju då alltså att det är material som kommer från kommunen, det är väl det de kan styra över, alltså informationsfoldrar och reklam och sådär, då ska det inte finnas då slöjor. Och det är väl dels det breda kulturella naturligtvis, men sen så kanske man tycker att det är orimligt med att sätta slöjor på unga tjejer till exempel. Mm. Men det här är väl ett generellt fenomen i hela Sverige, att när kommuner och offentliga liksom organisationer gör den här typen av välkomna till Sandviken och sådana här, så tar man nästan alltid lite mörkhyade människor med unga tjejer med slöjor och sådär. Så visa den här representativiteten. Ja, exakt. Jag kommer ihåg det var någon så här rolig, det var ett universitet i Estland och där bor ju i princip inga invandrare, men det var uppmärksammat för att de hade en alltså någon svart, en afrikan på den här bilden till sin marknadsföring. Okay. Och det blev lite uppmärksammat i Estland då, för att det bor i princip inga afrikaner där, alltså väldigt få i alla fall, och studerar de på universitetet, det kanske inte är så sannolikt. Mm. Men så det är ju någon form av liksom kult ändå som har liksom slagit sig över det offentliga väsendet i väst. Man gillar att infoga liksom invandrare i den offentliga kommunikationen. Det ska se ut som att platsen är väldigt mångkulturell och välkomnande och så vidare. Men sen fanns ju en allmän debatt där också tydligen om religiösa och politiska symboler om det var i kommunfullmäktige kanske. Ja, just det. Det där, jag vet inte riktigt. Problemet är liksom att ger man sig in i det där då kan andra sen börja säga att nej, man får inte ha runskrifter, liksom runtecken så där, för det är nazistiskt och liksom det är. Ja, jag vet inte riktigt. Att man inte skulle få religiösa symboler eller kristna skulle man få ha. Ja, men säg öppet då i så fall att ni inte vill ha islam i Sverige istället. Liksom. Jag vet, jag ser problem här lite, måste jag säga. Ja, jag tolkar det mer som ett lite provokativt utspel. För att det är en sån upptrissad stämning i Göteborg. Med anledning av att man har ju till exempel Kristoffer Lundberg, alltså den här vänsterpartistiska profilen. Han är ju också verksam i samma kommun. Ja. Så det är förstås en stad med stora polariseringar och stora splittringar. Så då försöker man ha lite roligt på den bekostnaden, tror jag. Jag tror att det är det man är ute efter här. Mm. Man ska förbjuda alltså så kan det vara. Alla religiösa symboler som inte är kristna eller som inte tillhör de svenska nationella minoriteterna, så eventuellt judiska och samer och sånt. Ja, samer och sånt. Så allt sånt ska förbjudas i offentliga sammanhang eller liksom i kommun, officiella kommunala sammanhang. Men tror ni att det här speglar en bredare opinion i Sverige? Är det flera som känner så här, eller är det här en nischad fråga till Sverigedemokraterna? Jag tror det är väldigt nischad. Det är nog Sverigedemokraterna som alltså på allvar skulle tycka att det var en bra, att det skulle vara en bra idé att bara förbjuda alla sådana här uttryck i det offentliga. För som Rickard sa, alltså det blir ju snabbt, det kan ju snabbt gå ut för när andra sidan bestämmer sig för att förbjuda symboler och saker som hör till Sverigedemokraternas sida. Ja, eller svenska sidan. Om kommuner med en majoritet muslimer som vi kanske kommer att få. Mm. Ja, vad ska de ha rätt att besluta då? Mm. Inga kristna skolavslutningar, nej, det har vi inte i den här kommunen. Mm. Så att, alltså grundproblemet är invandringen. Ja. Och det är den vi ska komma åt. Vilka människor bor i Sverige? Och vill vi inte ha människor med slöjor och muslimska symboler i det offentliga Sverige, då ska ju de människorna kanske helst inte bo i Sverige. Mm. De vill ju inte bli kristna, och det förstår jag. De har ju sin kultur. Mm. Men de ska inte bo i Sverige naturligtvis, och inte vara så många i alla fall. Det är det som är grundproblemet. Och visst, då kan man säga, jo, men det här är ett sätt att försöka göra motstånd. Okej, jag köper det. Det kan vara. Man kan tolka det som ett uttryck för att kommunerna kan inte göra någonting när det gäller just invandringsfrågan. Kommuner kan inte utvisa människor. Det är sant. Sverigedemokraterna kan inte i Göteborgs kommunfullmäktige stå och säga att om vi måste försöka få alla de här människorna som uppenbarligen inte relaterar till den svenska kulturen och fortsätter med sina islamiska sedvänjor och så vidare, att lämna Göteborg. Det kommer de inte kunna göra. Så då gör man något som liknar någonting i det spåret. Ja. Men tror ni att andra partier kommer stå bakom dem i det här? Nej, alltså det.
Nej, det... Alltså motstånd mot att islam och det muslimska civilsamhället och den muslimska kulturen äter sig in i Sverige. Det kanske vi kan se från andra partier på olika sätt. Mm. Speciellt om det gäller hedersvåld, för då är det ju unga tjejer som är offer och då är det mycket lättare liksom att moraliskt gå in. Och det är bra. Och nu gäller det också slöjor faktiskt kanske på unga kvinnor och sådär. Mm. Men att man liksom mer så här specifikt skulle gå in och göra motstånd mot islam, nej, det kommer inte andra partier göra. Det tror jag inte. Och det blir ju också, risken är att det blir generellt då. Man får heller alltså inte ha en buddha-staty liksom på tröjan så här. Mm. Och varför skulle man inte... Varför skulle man en inte... salong eller någonting där, ja, man brukar se dem. Eller om man en sån här katt som de har på kinesiska... En japansk. Det finns faktiskt en buddha, jag vet inte varför, men i kommunstyrelsens sal i Västerås så är det en buddha-staty. Jag vet inte varför. Men de har bara valt... Ja. Okej. Okay. Men så det, apropå det där liksom. Ja, visst. Den skulle förbjudas om man skulle ha en sån lagstiftning. Mm. Och det är inte så att många i Sverige är rädda för buddhismen. Och den äter sig in via yoga och meditation och sådär dessutom. Mm. Så att många svenskar är ju buddhister, men på sätt och vis. Men det är islam vi är rädda för. Det är ju det. Mm. Och då är det bättre att prata om det här, kanske. Vad kritiskt. Buddhismen äter sig in i svenska samhället. Ja, men det gör det indirekt. Och det finns ju också liksom kopplingar mellan kristendom och buddhism, alltså i tänkandet. Ja, ja. Helt det klart. Spirituella. Och... Ja, visst, det andliga och liksom, inte stå emot lidandet och ta en dag i taget och ett ögonblick i sänder och sådär. Ja, men jag har varit på yogaklasser där de faktiskt spelar lovsångsmusik, alltså Hillsong. De som känner till Hillsong har ju ganska kända lovsångslåtar, de är nästan som poplåtar, de spelar de ibland på yogaklasser. Jag vet inte om de är medvetna om det eller inte, att det faktiskt är kristen musik. Ja, just det. Är det kristen musik? Ja, Hillsongkyrkan, okay, ja. Är ju kristen musik. Ja, ja. Väldigt framgångsrik runt om i världen då. Jag ska bara säga att någon kanske sitter hemma och tänker, varför pratar ni buddhism? Det är ju hinduism ni ska prata om. Ja, hinduism. Så att det kanske också är mer relevant eventuellt. Men det går ju samman. Alltså, kulturen lite... är ganska gemensam. Absolut. Vi kanske borde prata om det buddhist-kristna arvet istället för det judeo-kristna arvet. Ja, på sätt och vis. Det buddhist-judeo-kristna arvet. Ja, just det. Allting som inte är islam helt enkelt. Mm, just det.